toujours des bons peignards de chant. Det var ett tag sedan Hep Stars. Ja, det var det. 60-talet. Du vet hur det är med 60-talet. Om man kommer ihåg det så var man inte med. Just det. Du, jag vet, du kommer direkt från Berlin. Ja, det gör jag. Filmfestivalen här nere. Berätta, hur var det? Det var otroligt kul faktiskt. Framförallt så tycker jag att vi i vår första filmproduktion blev inbjudna dit. Till festivalen. Ja, och det är ditt lilla filmbolag. Ja, RMV Film, ja. Som är nystartat för att vi skulle kunna ta hand om produktionen av Cirkeln. Ja. Det var Ludvig Andersson egentligen som hörde talas om att det hade gått till stå hela projektet hos ett annat filmbolag. Så vi närmade oss dem och sa, kan vi hjälpa till? Vi kanske kan ta över och fortsätta. Ja. Och det tyckte alla var en ganska bra idé. Och Ludvig, detta är två Ludvig är din yngste son. Ja, just det. Du har träffat honom. Ja. Men, så börjar det kan man säga. Ja, men berätta när du kommer ner till Berlin. Så är det ju, som man kunde i alla fall se av rapporteringen, ett väldigt kaos och det är en stor begivenhet att du kommer ner dit. Det var helt oväntat kan jag säga, för vi var en stor biograf, 1000-seaters biograf, och jag kom dit i god tid och stod det ganska mycket gamla ABBA-fans där. Eller Chess, eller Duvemåla, eller vad de nu tycker om. Och ville ha autografer. Så jag skrev på säkert hundratals bilder som de kommer med. Men sen skulle vi ut igen och så gå den röda mattan med tv och radio och sånt där med. Och då blev det ett oherrans liv faktiskt. För då var de flera hundra helt plötsligt. Och det var inte meningen, men det var ju ganska kul. För det, på något vis så lättade det upp stämningen lite. När det är lite hejsan-svejsan i lokalerna innan det började. Så det var kul. Men visningen gick jättebra. Publiken applåderade hej vilt efteråt. Jag tror att de tyckte om det. Men när det blir så kaos som det. Det är ju ett tag sedan du har befunnit dig i situationer där det blir så. Känner du? Ja, det blir så. Det var samma med Mamma Mia-premiärerna till exempel. Jag vet inte hur de får reda på att man är någonstans. Men det är ju, jag vet inte, det är ju ganska trevligt också. Att folk kommer ihåg att man finns. Va? När du är där, du slipper återföreningsfrågan. Ja, det gör jag faktiskt. Men när man pratar med såna som den sån som du är, då får man den alltid. Jo, men... Om man vet när den kommer så man kan säga nej innan frågan kommer. men känns det inte som att folk har förstått något, att det aldrig blir någon återförening? Nej, jag tror inte det. Jag tror att de önskar det. Därför de tror att det skulle vara fantastiskt. Ja. Men jag tror inte det skulle vara det. Jag tror att det är bättre att behålla bilden som alla har av ABBA var intakt. Så när man hör musiken så ser man oss som vi var då och inte som vi är nu. Så tror jag. Benny, du har varit i Berlin med denna filmen som du då alltså har producerat ihop med din son. Mm. Och Cecilia Norman Mardell som är den som kan producera film. Ja, det finns någon som kan då här. Vi måste ju ha någon som vet handgreppen. Ja, och apropå det och kunde det, för alltså, det är ju väldigt ovanligt egentligen att producenten också skriver filmmusiken. Det är ovanligt och det hade jag tänkt slippa eftersom jag hade velat producera snarare. Men nu blev det så i alla fall. Ja. Det var någon som de tjatade lite. Ja. De andra producenterna och regissören faktiskt. Men kanske det är lika bra. Kanske det har varit svårt om någon annan kom in och skulle skriva filmmusik. Det var precis vad som slog mig. Alltså, det är väldigt tidskrävande att skriva musik till film. Och om någon annan hade gjort det så hade det ju kommit in och så lyssnar man på det och så ska man ta ställning till det och säga att det här är inte bra. Eller det här är bra. Då kan man lika gärna göra det själv. Så tänkte jag. När man snackar om musik och som ju snackar till känslor på ett sätt då. Kanske direkt dessutom. Direkt. Ja. Vad typ musik snackar till dina känslor? Alltså jag lyssnar nästan bara på klassisk musik och nästan bara på Johann Sebastian Bach. Så är det. Lite folkmusik kanske ibland. Och ibland dyker det upp någon bra poplåt, Kate Perry till exempel. Det är ju bra. Det blir man ju glad av. Men du, vad är det med Bach som gör att du gillar det? Ja, för det är liksom, det tar aldrig slut. Man kan lyssna hur många gånger som helst och det tar aldrig slut.
Dessutom gjorde han ju ganska mycket grejer. Han gjorde enormt mycket. Och han är ju liksom någon slags kontakt med himlen. Om det nu finns någon så är han... Finns det ingen så är han ställföreträdande Gud. Har du... Det är alltid undrat på. Har du och Björn Ulvaeus samma musiksmak? Det tror jag inte, men det vet jag faktiskt inte. Du vet inte vad han gillar? Nej. Hur länge har ni jobbat ihop? 45 år, 50. Nej, men jag vet ju vad han gillar. Om jag skriver musik och säger, kan inte du, vi ska spela in en låt med min orkester med Bao. Så frågar jag, vill du göra en text på den här? Då säger han ja. Men han kan också säga, den här är väl inte så bra. Eller den här tycker jag. Alltså sådär. Så han har ju smak när det gäller min musik, det kan jag säga. Men annars vet jag faktiskt inte. Jag tror han har börjat lyssna på lite klassiskt, lite opera sådär. Nu, på senare år. Ja, på sin ålders... Ja, som vi alla. Som vi alla, där då vi begynner. Men du stöttet feministisk initiativ. Ja. Och Gudrun Schyman med ganska mycket...